Vi har lite besök på vår balkong här kan man ju säga. Vi är på Pankor i Malaysia. Vi käkade frukt till frukost och sen så la vi ut lite på balkongräcket. Det är så jävla tama, så jag tror vi har 5 stycken här i närheten nu. Du har ju på sidan nu så. Ja. Nej, 6 har vi. Där var en också. Vi har 1, 2, 3, 4 och så har vi 1, 5 och sen en där också, 6. Har någon klagar? Ni har ju fått mat. Är det någon som skriker? Är det inte att, va? Nej, kanske. Gud, alltså, så är det...